Det var, men du var ju påläst. Ja. Ja. Ja, men det var roligt. Det var kul. Ja, det var mycket frågor som jag inte hade fått. Och var lite chockad över. Så att jag vet inte riktigt vad dina lyssnare kommer att förvänta sig av det här. Men det, ja, det känns läskigt vad de ska tycka. Tänk att jag kan chocka någon. Det är fantastiskt. Ja. Vad roligt. Ja. Ja, mycket tippen blev det med dig, Morgan. Men det var ju en så otrolig succé. Ja, det var det. Ja. Det var det, men det var länge sedan. Ja. Jag kommer knappt ihåg det. Men när vi började prata om det, då kom jag... Ja, just det, den grejen. Ja, just det, så gjorde vi. Ja. Mm. Och vi pratade också om hur det är att vara full när man gör barn-tv. Ja. Och hur det är att spika 158 halv åtta hos mig. Mm. Och lite om den här frostiga stämningen i Stjärnorna på slottet fick vi med. Mm. Lite grann, ja. Ja, det var det jag var lite chockad över bland annat. Okej. Okay. Morgan Alling är veckans gäst. Lyssna när du vill på Spotify, iTunes och Acast.